Grönvalls må komma från skånska Hässleholm, men det var en annan ort som gjorde gruppen till stjärnor. Järnvägsknuten Flen. Sällan har otrohet skildrats sådan sant som i Du ringde från Flen. Bara något år efter bildandet 1991 var Grönvalls plötsligt ett av Sveriges största dansband. De kommande åren fylldes av album, turnéer och melodifestivaldebut för sångerskan Monia Sjöström. 2005 valde bandet att dra ner på takten. Men ikväll står de på Bingolotto-scen med sin första nya låt på 16 år. Grönvals.